Hej! Nim här igen. I en tidigare video så har vi slagit hål på strunt man hör ibland om att a-kassan är ett bidrag. Det är den ju inte. A-kassan är en försäkring. Det finns andra försäkringar också. Bidragssamhället måste bort. Det ska löna sig att arbeta. Ja, det där är ju ett uttryck man har hört förr. Och särskilt från borgerliga politiker. Att det ska löna sig att arbeta. Svenskarna ska få mer pengar i plånboken. Det där är också ett uttryck man har hört förr. Särskilt från borgerliga politiker. Vad menar de med det? Menar de att man ska höja lönerna för personalen i äldreomsorgen, förskolor och andra välfärdsområden? Ja, alltså det är inte det vi pratar om just nu. Vi måste få bukt med bidragssamhället. Det ska löna sig att arbeta. Men det här funkar inte, du lyssnar inte ens. Du förstår ni, det här är politisk propaganda. Det här säger man för att slå kilar mellan människor. Ställa grupper mot varandra. Alltså, jag säger bara som det är. Sverige har ett stort problem med bidragsfusk. Ja, det där stämmer inte. Visst finns det fusk i Sverige, men det är inget stort problem för vår samhällsekonomi. Det är så typiskt facken. Bara skydda lata människor som inte vill göra rätt för sig. Självklart ska inte fusk accepteras. Den som fuskar med vårt välfärdssystem ska stoppas och det har vi myndigheter som arbetar med. Men hur är det med skattefusk? Skatteflykt? När kommer det rubriker från borgerliga politiker om att vi måste stoppa det omfattande skattefusket och skatteflykten? Ja, alltså det är inte det vi pratar om just nu. Nej, det är klart ni inte vill det. Trots att det är ett mycket större problem och riskerar att urholka hela vår välfärd. Ett direkt hot mot vårt samhällssystem. Du överdriver. Jaså? Skatteverket beräknar 2021 att Sverige förlorar 46 miljarder kronor årligen i skatteflykt. Det motsvarar 106 156 undersköterskor eller 73 188 grundskolelärare. Vad har du att säga om det? Ja, alltså det ska löna sig att arbeta. Man måste ut på arbetsmarknaden. Vi måste se till att kontrollen av de sjukskrivna blir bättre. Bidragsfusket måste bort. Att gå på a-kassa är ju inget bidrag. Det är ju en försäkring. Ja, det är helt rätt, Nim. A-kassan är en försäkring. Så vad är det man pratar om då? När debatten om bidragsfusk hörs från borgerligt håll pratar man ofta om sånt som inte alls är bidrag. Det är försäkringar. Sjukförsäkring. Arbetslöshetsförsäkring. Ja, men varför kallar man det för bidrag då? Ja, det är för att bidrag har en betydligt mer negativ klang än försäkring. Som jag sa tidigare, för att slå kilar mellan människor. Politiker, de arbetar med ord. Ord är små frön som får fäste bak till någonstans i huvudet. Det handlar om att skapa opinion. Vi ska vara misstänksamma mot arbetslösa och sjuka. Vi ska tänka att den där, hon kan anstränga sig mer. Men varför? Vad vill de få ut av att klanka ner på människor som tar ut bidrag? Vad är liksom deras politiska agenda bakom det? Vad tror ni?